Då är ni välkomna till den här visningen och vi ska visa nu en övergång ifrån den första kyrkobyn som vi hade här i Åsele. Och den som vi har framför oss var alltså den som låg på nuvarande kyrkogården ner mot älven med det gamla gravkapellet och det nya Mariakapellet här borta. Och här är alltså då genomfarten. Och den kyrkstan såg alltså ut så här. Men det var då bara ett kort skede 1715, cirka 60-70 år efter när kyrkan hade blivit byggd. Redan 1760 såg den ut så här. Men ytterligare 40 år framåt i tiden såg kyrkstan ut så här. Med kyrkan där, prästgården och sen kyrkstan. Och i stora drag såg alltså den nya kom att då bli i det här området med ett område utanför här. Och vissa partier försvann alltså här. Redan på 1760 års karta så finns alltså inte marknadsstånden med. Finnarnas hus finns inte med. Och vissa utav lapparnas kojer finns inte heller med. Men däremot finns prästgården kvar på samma ställe i den nya kyrkobyn som kom i slutet på 1700-talet. Liksom antagligen det tingshus som fanns här också kom att bli kvar på samma ställe. Och likadant skolan som byggdes upp då 1725 och till 1732 kom också att bli kvar på samma ställe. Men det som skedde här under den här tiden, den gamla kyrkan som byggdes då 1648 genom drottning Kristinas omsorg, den kom att rivas här. Och det byggdes upp en ny kyrka här som fick en helt annan utformning med då den här takryttaren och med de två berömda korsen som sedan blev Åselesmycket. Och jag har försökt att åskådliggöra det här smycket i lite större format för att ge en liten inblick i hur det såg ut. Detta är bara en fjärdedel utav den egentliga storleken. Det egentliga korset var cirka 1,7 meter i diameter. Och rester utav den finns alltså kvar uppe i kyrkan idag. Skolan kom att vara kvar. Och däremot, så när man hade fått en skola här och vi fick en ny skolmästare som heter Petrus Forsberg. Och han tyckte att det måste ske en förändring vad det gällde kyrkan. Och det var inte bara han. Vi fick hit en resenär 1741 som hette Arvid Ehrenmalm.
Och han har gett ut ett litet häfte här från 1741. Där han beskriver kyrkan här. Den här första kyrkan kostar ju 6000 daler kopparmynt att bygga. Men den här Arvid, han gjorde en beskrivning utav sitt besök här i Åsele 1741. Och då beskrev han kyrkan här som fanns från då 1648 som en lada som inte var värdig att vara en kyrka. Timret var dåligt lagt. Det blåste in snö in i lokalen. Och han beskriver också fönstren var utslagna och det var spikade bräder för fönstren istället. Och bänkarna som fanns, de var knappt sitt värdiga här. Det fanns då på vänstersidan kvinnobänkarna. Och de stod löst på kubbar bara, liksom mansbänkarna på högersidan. Predikstolen den vinglade fram och tillbaka. Och han tyckte att det var ganska hemskt att ha en sån kyrka. Och han tyckte också att de som hade byggt upp den hade fuskat. De fick bra betalt för sitt jobb. Han var den som då började på att klaga på den här nuvarande kyrkan då från första kyrkby. Och det uppstår ganska snart ett behov utav att bygga en ny kyrka. Och det är det läromästaren på skolan här. Han heter Petrus Forsberg. Han börjar på att ta tag i det här. Och de sökte att få en kyrkoinsamling för att få pengar att bygga en ny kyrka. Och den stod alltså färdig på 13 dagen 1750. Och då vi har Erik Wallinder som inviger den här. Och det visar sig ganska snart att den här kyrkan var för liten. Så man byggde till den här kyrkan. Om det var läktaren man byggde till, men det står till och med att man byggde till den på längden. Och den var 40 gånger 60 alnar i storlek. Och den här kyrkan såg alltså ut så här. Och den kom att vara då mellan 1750 till 1852. Och den typen av kyrkor byggdes ganska vanligt här uppe i Lappland. Det var en finsk byggmästare som hette Hans Biskop som kom med den här modellen. Det byggdes sen på Holmön utanför Umeå till exempel. Och den flyttades sen in på Umeås hembygdsområde som är en berömd brudkyrka idag. Och den invigdes då den här andra gången när man hade byggt ut den 1785. Och då var det en biskop som hette Hasselgren som invigde den kyrkan och han sa att det var den vackraste kyrkan som han tyckte i Västerbotten. Och det är då en typ av Hans Biskops ritningar. En orsak till att man fick riva så att säga den här första kyrkbyn och börja bygga någonting nytt, det var att invånarantalet ökade. Om ni ser på listan här så har jag några uppgifter. När den här första kyrkbyn var 1715, då var det 69 samefamiljer och det var 9 nybyggarfamiljer. Men om vi bara går 100 år framåt i tiden
så ser ni här att ifrån att det har varit väldigt få nybyggare så är det alltså flera 100% ökning utav invånarantalet utav nybyggarna. Och detta gjorde att man fick inte plats helt enkelt på den här platsen. Och vi ska ta upp en befolkningsgrupp som jag berörde här tidigare. Och det är de här finnarna. De var de första nybyggarna vi hade. Och vi har på väggen där borta. Och vi ska titta lite grann på det. Där ser ni en fråga. Varifrån kom alltså de här finnarna ifrån? Det var det så att Sverige och Finland, det var en nation egentligen. Så det var inte utrikes, utan Finland tillhörde ju Sverige, eller tvärtom. Och vi har här några orsaker till att det kom så mycket finnar. Gustav Vasas söner, både Erik, Johan och Karl, de hade krig med Ryssland här inne. Och i slutet på 1500-talet hade vi ett 25-årskrig faktiskt här om var gränserna skulle gå någonstans. Och det är speciellt ett tillfälle, det man kallar för klubbekriget. Man slog ihjäl varandra med klubbor och det var ett våldsamt, grymt och hemskt sätt som man slog ihjäl varandra på. Och det gjorde att det blev alltså migration. Det blev flyktingar som tog sig in ifrån Finland och in i Sverige. Och här har vi alltså finnkolonisation ifrån Norrbotten och söderut. Och inte minst nere i Dalarna och i Värmland så kom det alltså mycket finnar att bosätta sig. Och detta var då början till att nybyggarna kom in. Och det är därför som det står på den första kartan här att det var då finnhus som kom in i bilden. Ja, och därmed så ska vi då presentera då den andra kyrkbyn som då kom att växa fram. Och vi ser i gamla protokoll från 1757 så har vi då den här prästen Erik Wallinder som invigde den här kyrkan. Han får olika förslag ifrån människor att få bygga ut egna hus i området här. Och kyrkan var inte emot det här. Och då fick då var och en bygga upp sitt hus ifrån ris och rot, som det hette. Man fick alltså själv planera marken. Och om vi då ska placera det här lite grann, så är det, om vi ser Strandvägen som går här. Den nuvarande Strandvägen alltså. Och sen har vi då Skansengatan som då går här. Den nuvarande Skansengatan. Och sen har vi då Adamsgatan som går här nere. Och ni känner igen en sten här som ligger. Och den finns på den här andra tomten från Centralgatan. In på en tomt där. Och därmed ser man placeringen här. Så det är Adamsgatan, det är Skansengatan, Strandvägen. Och sen har vi här uppe, har vi församlingshemmet idag. Så det är det område som kom att bli den nya kyrkstaden. Och prästgården var alltså kvar. Det är alltså den som
ligger här. Och här har vi då troligen tingshuset som låg här. Och här uppe var Erik Wallinders prästgård, den var fortfarande kvar. Och liksom då kyrkan som fanns här. Så, och även då det här klocktornet som byggdes, som invigdes strax efter den här kyrkan. Den invigdes 1750, men här står det 1753. Och utanför gamla gravkapellet idag så finns den här takvimpen kvar. Och det står alltså 1753, och det är då något drakliknande mönster, var man nu har fått det ifrån. Och här fick vi alltså ett helt annat, eller en helt annan planering på husen. Alla lappkojor var borta, gamla handelsplatsen var borta, och den nya handelsplatsen, den kom att bli här borta istället. Och här hade man då en yta som då kunde användas som handelsplats. Och därmed så kunde då prästen återta de här markerna och odla på som förut hade varit den första kyrkobyn. Och det finns rester kvar fortfarande ovanför Skansengatan. Så några av de här husen här har lämnat rester kvar efter sig. Så det finns tegelstensrester kvar uppe i kanten upp mot kyrkberget. Och här fick vi senare också ett tingshus komma att byggas här borta. Det var flera tingshus som ruttnade ner när man fick förnya det här. Och här var tydligen det senaste, eller det sista tingshuset på den här platsen. Och det sista tingshuset, det ligger ju här uppe som ni vet, uppe på ovanför kommunhuset. Och det var då det femte tingshuset i ordningen. Och vi fick besök här utav flera personer. Vi fick besök av en som hette Johan Wilhelm Zetterstedt, och han gav också ut en bok här, Resa genom Umeå Lappmark. Och han har berättat väldigt mycket om just det här med den här andra kyrkstaden. Och han har beskrivit då väldigt noggrant hur den här kyrkan såg ut. Och vi ska återkomma till den här kyrkan. Vi har ett rum nere i byarummet där jag har byggt en modell utav den här kyrkan i lite mer detalj. Men den var alltså 16 gånger 41 alnar. Och den hade också pelare inom sig. Det var 14 pelare som läktaren vilade på här. Och det var 13 bänkar på vardera sidan om mittgången. Och de var numrerade upp till 23, tror jag, varje bänk där. Och det står också där att de var blåmålade. Så han visar väldigt noggrant hur den här kyrkan såg ut. Men när han då var här, det var alltså 1932. Så det var ju cirka 50 år efter den senaste invigningen. Och nästan 100 år efter när den hade byggts. Och han beskriver också den här kyrkstaden, att det var 40, 50, en- och tvåplanshus, säger han. Och, men inget var rödmålat. Han hade tydligen varit i Älvsjö, och där säger han att husen var rödmålade. Men här
var de alltså inte rödmålade. De var gråa och mera intetsägande. Han tillägger också, och det är ganska lite lustigt när man läser den här texten. Det var öde och tomt. Tänk att det stod en hel kyrkstad med 50 hus ungefär. Men det fanns inte en kotte i husen. Och det berodde på att ingen fick bosätta sig i de här husen. Utan det var bara bönderna ute i byarna som då hade var och en sitt hus som man hade själv byggt upp, själv inrett och så vidare. Och det var bara då när man kom till kyrkhelgen, till marknaden eller tinget som man fick då flytta in i huset. Och jag misstänker att det blev ganska livat när man kom samman ifrån byarna om man inte har träffats på några veckor. Och så träffas man här i kyrkbyarna och det var både brännvin och dans och mycket annat som inte kyrkan tyckte om som försigkom i de här husen. Men, och jag brukar säga så här, egentligen var det bönderna ute i byarna som hade sina fritidshus här. Så man hade en slags dubbel bosättning. Så när man flyttade ifrån från byn då och man skulle åka hit till helgen så kom man till sitt fritidshus. Och det var ju så i de andra kyrkstäderna som har varit i, som fortfarande finns kvar både i Vilhelmina och i Skellefteå-trakten till exempel. Så det var hus som inte fick användas. Och nu hade man väl inte, och hade man då gudstjänst varje helg så blev det ganska jobbigt för folk att åka till kyrkan i och med att det var tvång att komma till kyrkan. För man blev noterad vilka som var där alltså och vilka som tog nattvard och så vidare. Men det fanns vissa regler här. De som bodde under en mil ifrån kyrkplatsen, de var tvingade att gå alla söndagar. Men sen om man bodde 2 mil ifrån, då behövde man bara komma varannan helg och så vidare. Om man bodde 3 mil, var tredje helg. Det fanns någon sån regel att ju längre bort man bodde ifrån från kyrkbyn så behövde man inte komma så ofta. Och under den här tiden så uppstår det också funderingar på den här kyrkan börjar också bli trång. Och man hade planer på att då bygga en tredje kyrka. Så varje kyrka har varit ungefär 100 år, både den och den här. Och när man då kommer framåt 1840 så har vi en landshövding som heter Montgomery. Och han föreslår Åseleborna att då bygga en stenkyrka istället. Och då skulle man bygga den då uppe på toppen utav Röberget som det heter. Idag är det inte många som vet att det heter Röberget, men man säger Kyrkberget istället. Och likaså hade den här funktionen försvunnit. 1820 så upphör skolan. Och den här platsen kommer mer och mer åt sidan. Men annars omkring 1820 och årtiderna innan så var det här faktiskt centrum i Åsele. Och vi ska återkomma när vi kommer till skolbyn. Vi har ett speciellt rum. Och då ska vi se hur skolbyn och Åsele såg ut då omkring 1820. Men man bygger alltså upp då den tredje kyrkan här
1852. Och den invigs då i december, tror jag. Och samtidigt ungefär så dör den präst som har varit här. Han dör samma år, Olav Lindahl. Och det inträffar en tredje sak som blir en katastrof för den här kyrkstaden. Hela den här kyrkstaden brinner upp. Och det är en vådeld alltså, som gör att det blir ytterst få hus kvar utav den här andra kyrkstaden. Och därmed så blir man huslös på något sätt här, när man då ska samlas i sin kyrka. Och man försöker att bygga på och bygga här igen. Men då säger landshövdingen, som då vet att den här kyrkan står redan färdig på kyrkberget, då ska man inte få bygga upp på det här stället igen. Utan det här ska då bli, alltså få bli avbränt som det är. Och då måste man då planera för en tredje kyrkstad i Åsele. Och det är då den som blir då söder om det här berget. Och vi ska återkomma till den då i det tredje rummet här. Och det som jag har sagt förut, allt det här finns då på den här hårddisken, om någon vill gå in och titta i mer detalj på det hela. Och vi kan bara titta på det här, men ja, vi har ju redan sagt det här, men den här takryttaren kom då att vara då som en symbol också för den här andra kyrkan, liksom det här korset och då det här. Det är de rester som vi har kvar utav den andra kyrkstaden. Och därmed så, ja, vi kanske kan säga så här också. Det finns en person som har ritat av ett utav husen här, och det är något utav de här som var då det som var tingshus på, ja, ungefär nedanför nuvarande församlingshemmet. Och det här huset är en som har då ritat av, och det är en utav de få tecknade bilder vi har utav Åsele. Till höger på bilden här skymtar den prästgård som sen kom att byggas upp norr om kyrkan. Och den här byggnaden blev sen den första skolan i Åsele. Ner på Gamplassen, som man sa. Och den skolbyggnaden kom att vara kvar ända till 1897, när man fick den första riktiga skolbyggnaden. Byggd som en skola, för den här var byggd som ett tingshus. Och vi ska väl återkomma till både läraren som berättar om tiden där och också en elev. Och därmed så tror jag vi avslutar det här med den andra skolbyn. Det skulle vara roligt att få upp så att säga husen i en viss dimension, så att man ser hur kyrkan ser ut och hur en sån här lappkoja ser ut och så vidare här, hur en njalla ser ut och likadant de övriga. Men sen husen i övrigt, det vet vi ju inte mer än det huset alltså som är då
avritat här. Här har vi då den ungefärliga utseendet på huset. Och det där var som en vanlig ladugård som han säger. Och då den här klocktornet och ja, det vore roligt om det kunde komma med liksom lite storlek på huset. Det här huset har jag inte berättat om, men det är antagligen det första posthuset här i Åsele. Sen 1840-talet tror man att det är byggt. Och det var då släkten Westman som bodde här. Ni vet vilket hus det är idag. Vi har genomfarten här, Strandvägen. Och det är då, jag vet inte om de heter Svensson som bor där idag. Den här bäcken här, den var ju då också Adamsmyrbäcken. Den kommer från Adamsmyren här uppe. Och för bilprovningen. Och där kunde man åka båt. Och så här hade man tänkt att bygga en kvarn 1792. Men idag är den ju torkad. I stort sett. Och den brukar kallas för Adamsmyrbäcken och därför kallas det Adamsgatan. Och jag får tacka fotografen här, Fredrik Näslund. Och också du som fotar här, Patrik Molander. Tack för idag.